Så hur länge håller det här på? Ja, fast det är ändå lite kul att komma ut såna här måndagkväll. Ja, det är man ju inte bortskämd med direkt. Nej, oftast brukar man ju sitta hemma och halvsova framför Lilla Aktuellt medan morsan tjatar om att man ska städa rummet. Det här är inget hotell om du trodde det, unge man. Ja, man kanske skulle mässa in och bli en sån där världsförälder ändå. Ja, fast jag sitter lite tajt till ekonomiskt just nu. Ja, det är 23 dagar kvar till månadspengen. Jag måste kolla med dem på hemmafronten först i så fall. Jag tankade ner appar för 1200 spänn förra månaden. Morsan blev helt galen. Utegångsförbud i 2 veckor. Aj då. Men jag kör. Jag har ju farsans jobbbil med mig. Vad kan hända?